Først til en sak som skapte overskrifter i går. Da ble det nemlig kjent at kulturminister Torhild Widvey har tatt en telefon til styrelederen for museene i Sør-Trøndelag på bakgrunn av at direktøren ved Trondheim Kunstmuseum beskrev FRP som et nasjonalistisk parti i museets halvårsprogram. Men du mener, Christian Tybring-Gjedde, leder av Oslo FRP, at det var noe helt annet enn den telefonsamtalen som media, kulturliv og opposisjonen burde ta tak i? Ja, jeg har ikke lyst til å kommentere den telefonsamtalen, men det som faktisk Skander sa, som jeg mener er på grensen av det injurierende, for det han siktet til var jo noen mennesker i Fremskrittspartiet som han mente var farlige, og at partiet var nasjonalistisk. Og det er det jeg mener vi bør diskutere her, og jeg synes Kyander, som sitter på sin høye hest og roper ut fra sitt babelske tårn, så kan han godt gi uttrykk for den forvirring som finnes opp i hans hode, det er fritt lov, men han trenger ikke å bruke et hvert mikrofonstativ for å lire av seg noen ondskapsfulle ytringer, og det er det som egentlig burde være tema. Og hans kolleger burde jo snakket med han og sagt at dette er helt horribelt, men han virker som han gjorde seg selv populær ved å komme med den slags misutdøringer mot Fremskrittspartiet. Vi kan jo sitere noe av det han sier, altså FRP er et nasjonalistisk parti som kan regnes som gift for våre sjeler og som bryter ned vår respekt for andre. Pontus Kyander, du er altså avtroppende direktør ved Trondheim Kunstmuseum og skrev dette. Var det dette vi burde snakket om i går og ikke denne telefonen som kulturministeren? Nei, det er det samme, och mindre, vad ska jag säga, oroväckande. Ja. Och för övrigt är det ju så att jag har inte skrivit om i första hand Fremskrittspartiet, utan vad jag har skrivit om är den våg av nationalism och nationalistiska partier som drar över Europa med hela det paket av främlingsfientlighet och liknande som drar med sig. Har du färdig nu eller? Vi måste slippa till. Men har du snackat 80% av tiden? Ja, det har jag, men låt mig ta det till punkt. Ja, du har sagt masse, du har sagt alt for mye. Ok, jeg vil avslutte helt da. Ja, og jeg mener at du nå kan du ti stille litt, Iran. Ok, men dette er ikke så veldig konstruktivt. Ok, Tybring-Gjedde, slipp det litt, og så skal han få svare etterpå. Ja. Om du har rett eller feil, om det er likegyldig, men det er ikke likegyldig for meg, som har både fått drapstrusler og blitt syk og hatt elektriske anfall på bakgrunn av den type beskyldninger fra andre i norske media. Så for meg er det ikke likegyldig. For deg er det sikkert det, men for meg er det ikke det. Men hva er det han skriver som ikke, du mener at en museumsdirektør skal kunne skrive i et vårprogram da? Ja, så hva er det med kultur å gjøre i det hele tatt? Det kan man stille seg, men det bryr meg egentlig ikke noe om. Det er så vondt for meg personlig når den type sårende ting kommer, for det er meg personlig han angreper. Han sier vel ikke ditt navn? Nei, men det er en 20-30 stykker i Fremskrittspartiet som er aktive i politikken, og jeg er 20 stykker på Stortinget, og det er en 10-15 stykker i regjering. Han snakker om det, men han snakker ikke om en medlem i Østfold som ikke har sagt et ord. Han snakker om Fremskrittspartiet, og da snakker han om vår sentrale folkevalgte, og det er en stigmatisering av oss. Og jeg kunne sagt til deg, Kyander, at jeg tror at du er litt for glad i smågutter. Og det kan jeg mene, det er en ytringsfrihet. Jeg synes det er helt uansvarlig å si det, og jeg vet jeg er helt sikker på at det er feil. Men jeg synes jeg er en akkurat samme kategori. Du har aldri vært på et FRP-møte, du har aldri lest vårt partiprogram, du har ikke peiling på hva du snakker om, og du gjør en synsing over hele Europa, som det er en generell trend i hele Europa, om at vi er nasjonalistiske og skal ta over og kaste ut alle innvandrerne. Det er bare vås og nonsens. Vi skal slippe til en tredje person, ja. Men først skal du få svare på det, Kyander. Det var veldig interessant her, for jeg har ikke påstått noen ting overhovedet. Jo, da i Dagbladet i morgen også. Du, får jeg ta det til punkt. Jeg har ikke påstått noen ting om deg som person overhovedet. Ja, jo da. Her påstår du en rad saker om meg, om min kunnskap, om hva jeg har sagt og ikke sagt, og hva jeg tykte, om detaljer som jeg overhovedet har nevnt, och antyder dessutom att jag skulle vara homosexuell och gilla smågutter. Och det där är liksom sånt där lite bisarrt. Det är samma kategori. Nej, men jag har inte sagt någonting om dig. Jo, det har du. Du har sagt om Fremskrittspartiet och jag är en Fremskrittspartiet. Ja, men man har fått snacka färdigt då. Din debattmetod är djupt osaklig. Och talet du är osaklig. Talet om att Fremskrittspartiet skulle stigmatiseras genom att man diskuterar partiet är ju också nonsens. Och talet om att det skulle föregå någon slags mobbing av ett parti som befinner sig i regeringsställning är också absurd. Nej, det är inte absurd, för jag har upplevt drapstrusler, jag har upplevt drapstrusler och besykade. Men kan det bara få snacka färdigt väldigt fort här och kort? Ja, avslutsättningen. FRP är inte ett litet parti som är hotat, utan FRP är ett stort parti som befinner sig i regeringsställning. Roda ner då. Att tala om att vara mobbad. Det er absurd å tale om stigmatisering. Ja, men personlig, jeg er personlig besyk av det. Vi skal få inn. Nå kan du være stille en stund. Det er personlig, men Tybring-Gjedde ser mye om meg som person. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg sa jeg kunne sagt det. Ok, vi roer litt her. Ulike forestillinger
og vad saklig debatt handlar om. Akkurat, ja, saklig debatt, det kan du lära dig. Okej, nu blev det väldigt rotet det här. Vi ska jag beklagar lätt att såra Christian. Ja, hvis du hade visst hur det har varit i mina sista par åren för mig så hade du inte trodde att du hade sagt det och det syns det är ganska arrogant att säga si det. Detta du snackar om, det var när Årebrott var på vårt arrangemang och kallade mig främmedfintlig. Och jag finner mig inte i att bli kallad den type ting. Jag är lika glad i invandrare som alla andra och jag förstår inte att det går an att tänka de tankarna en gång. Jag är så fjärnt att tänka på den måten. Jo, men han alltså var menar du gränsen går? Han har ju inte angripit någon personligt, även om du känner dig personligt truffet så har han inte nämnt någon vid namn. Var går gränsen för vad en museumsdirektör ska kunna uttala sig om då i kunstens namn? Uttala sig om, altså, som jag sa inledningsvis, den förvirring som föregår upp i hans hode kan han gott uttrycka, men då tänker jag inte bruka ett vart mikrofonstopp till när du får upp i trynne. Det kan ju vara att du kan uttala dig om det som är helt kulturellt och uttala sig sån där och det första så är det inte så väldigt originalt att mobba Fremskrittspartiet. Det har vi blivit utsatt för i årevis. Men så kunde kanske tänka någon andra tanke, för exempel vara upptatt av alla de mänsklighetsbrott som begås av invandrare mot kvinnor, för exempel könslönlösselse, tvångsgifte, gifte med fetter, alla de tingene som är något att ta tag i. Det borde ju en kulturprofessor eller direktör ta tag i istället för att välja den traditionella vanliga kedliga rollen om att angripa Fremskrittspartiet som nationalistisk. Vi är leja det och vi befinner oss i kedliga. Jag måste bara få svara på det då. Ja, vi har använt den förkortningen i en text som har varit publicerad för offentlighet, så menar Tybring-Gedde att det är ett angrepp på hans person. Det betyder att varje angrepp på höjre är ett angrepp på varje medlem av det. Det kommer inte ett angrepp på höjre. Det blir ju full den här vågen av... Vi har nöjt att avsluta snart. Ja. Centerpartiet har varit nationalistisk i Norge. Det var de som stod bak Quisling och de som var bondepartiet i Norge. Ja. Det var alltså Centerpartiet, men det har du glömt kanske. Det kom kanske inte historien din. Men ja, okay. Vi kan inte ta henne hela den debatten, men du får få en avslutning här, Christian Dubrine. Jag skulle säga att Fremskrittspartiet står för de värdierna som faktiskt är nedsatt i mänskerättigheterna, och det gäller frihet, yttringsfrihet och likestilling och individuell frihet och sekulära rättsregler. Och hvis man genomför det så må man faktiskt kritisera de miljöer som inte praktiserar detta istället för att tie stille. Vi må si ifra och det gör Fremskrittspartiet. Och detta kunde vi snakka om väldigt länge känner jag, men vi må avsluta dessvärre. Jette Christensen och Pontus Kjander, tack för att ni var med. Christian Tybring-Gjedde, detta var din sista tur i Dagsnytt 18 som leder i Oslo FRP. Nu ska vi möta efterkommaren din. Tack ska du ha.